Hej allihopa! Idag tänkte jag visa er vår kubtimer som finns på Kubos. Så det här är en online kubtimer, vilket betyder att man behöver inte ladda ner något program och man behöver inte köpa någon fysisk vara, utan det är bara att gå in på kubos.se så finns den helt gratis att använda. Så först och främst så tänkte jag visa hur man kommer åt den här timern. Och det gör man genom att gå in på kubos.se. Och sen här uppe till höger står det online kub timer. Så då är det bara att klicka där och man är inne på timern och den är redo att användas. Annars kan man också gå in direkt på kubos.se/timer så sparar man ett steg. Okej, vi kan stänga de här flikarna. Så, vad är en kub timer och varför ska man använda en sån här online timer? Jag tänker börja med det för er som kanske aldrig har använt en sån här. Så. Den här funkar ungefär likadant som en timer som man använder på kubtävlingar. Fast eftersom det här är på datorn så kan man ha mycket mer funktioner än en sån timer. Till exempel så sparas alla dina tider, som är en av de bästa sakerna med en sån här timer jämfört med det du använder på tävling, eftersom du inte kan spara alla dina tider och få fram ett genomsnitt. Men i själva grunden så funkar den här faktiskt precis likadant som de man använder på tävling. Så, om vi ska lösa en kub nu. Då lägger vi först ner kuben på bordet och sen sätter man händerna på mellanslag på tangentbordet. Det här funkar också att göra på en smartphone eller en iPad till exempel. Det är bara att sätta ner fingrarna på skärmen då, så blir det exakt samma funktion som mellanslag på datorn då. Så, vi håller in den och då ser vi att den här lyser grönt och då betyder det att vi är redo att lösa. När man då släpper mellanslag, då börjar tiden gå och vi kan lösa våran kub. Och sen när jag löser den här kuben, då lägger jag bara ner kuben igen på bordet. Och sen sätter jag händerna på mellanslag. Och tiden pausas. Den stora skillnaden här då är att den här tiden sparas här. Och resten av mina tider kommer också sparas här. Så jag kan bara fortsätta att göra nya tider igen. Och man behöver inte göra något speciellt. Det är bara om jag håller ner space igen så ser vi att den lyser grönt. Och så släpper vi och så går tiden igång och vi kan ta nästa blandning. Så, vad är det mer som är bra med en sån här timer förutom att den kan spara alla dina tider? Jo, här har vi massa bokstäver och ni känner kanske igen det här. Det här är notationssystemet för en 3x3. Så här kommer det upp en slumpmässig blandning varje gång. Och det här är faktiskt jättebra att använda. För när du bara löser som vanligt hemma och så sitter du och blandar om själv och försöker göra det så slumpmässigt som möjligt, så ofta så blandar man i olika mönster och kuben kan faktiskt bli ganska dåligt blandad även fast du sitter och blandar den ganska länge. En vanlig grej som kan hända, och särskilt om du är väldigt snabb, är att du kan råka blanda den exakt likadant 2 gånger. Så det här kanske du har varit med om, eller så kommer du säkert vara med om det någon gång i framtiden. Det är ganska lätt hänt och därför är det superbra att ha en sån här blandning då, så man kan se till att den alltid är jättebra blandad. En annan sak som är kul med det här är att efter att jag har löst kuben och kanske slagit ett rekord, då kan jag sen dela den här blandningen till någon annan så att en kompis kan testa exakt samma blandning och se vad de får för tid. Så den här byts alltså ut varje gång du pausar tiden, så kommer det en ny slumpmässig blandning. Okej, det finns 3 knappar här. Vad är det för något? Jo, +2 kanske ni känner till om ni har tävlat någon gång i Rubiks kub. På en vanlig tävling, så om kuben inte är helt löst när du är klar, du kanske tror att den är klar men det är ett drag kvar eller liknande, då brukar man lägga på 2 sekunder. Så då lägger man på 2 sekunder, sådär. Och så läggs det på tiden. Och det här kommer också att påverka genomsnittet. Om det skulle vara så att kuben var 2 drag ifrån löst, eller om den poppade eller något liknande, så kan man trycka på DNF som står för Did Not Finish. Och det betyder alltså att lösningen är ogiltig. Och då ser vi här att det står DNF. Och nu är den bästa tiden 11,64 istället för 11,070. Eftersom den här blev ogiltig. Och sen om du kanske råkade trycka DNF eller du vill räkna den ändå, så kan man välja inget tillägg och då försvinner det. Så det är det de här 3 knapparna är till för. Okej,
Vad har vi mer för funktioner? Jo, här har vi olika snitt. Jag ska göra några låtsastider här så att jag kan förklara. Men först och främst här har vi 3 av 5. Det här är det man gör i en riktig kubtävling. Och det är att man räknar bort den bästa och sämsta tiden. Anledningen till att man gör det här är att någon gång kanske du har lite tur och någon annan gång kanske du har lite otur. Vi säger att kuben poppade. Och då skulle det vara tråkigt om ditt snitt blev helt förstörd för att du kanske fick en dålig tid och du tycker att ja, egentligen är jag ju mycket bättre än så här. Så därför är det jättebra att man räknar 3 av 5. Så nu som exempel så gör vi en tid här som är lite längre. Här har vi fått 11 och 12 sekunder. Men nu gör vi en tid som går upp i kanske 18 sekunder. Sådär. Då ser vi att 3 av 5 är fortfarande 12 sekunder. Och det här är för att bästa tiden som hamnar här uppe på 11 sekunder, den kommer inte räknas. Och den sämsta på 18 kommer inte räknas. Så den och den räknas inte. Och då har vi 11, 12 och 12. Och då blev snittet 12. Så den här, där det står bästa 3 av 5. Det är alltså det bästa 3 av 5 snittet som du har fått på hela din session. Så om vi säger att jag får en till tid här som är ganska dålig, så vi väntar lite till. Okej, så vi fick en tid som var 19 nu. Då kan vi se här att vårt 3 av 5 snitt nu är uppe i 14 sekunder. Och det är alltså på de senaste 5 lösningarna. Men här så har det fortfarande sparats den bästa som vi hade förut på 12 sekunder. Så om du sitter och gör 100 lösningar så kommer den här att visa det bästa 3 av 5 du gjorde. Och det här kommer vara det senaste du gjorde. 10 av 12 och bästa 10 av 12 är exakt samma sak fast på 12 lösningar istället för 5 lösningar. Det här gör man inte på kubtävlingar, men det är ganska vanligt att man räknar det hemma eftersom 5 lösningar är ändå ganska få, och med 12 lösningar så kan du få ett lite mer rimligt snitt av ungefär vart du ligger. Här nere har vi snitt, och det här är snittet på alla lösningar minus den bästa och sämsta. Så då tar den bort 19 sekunder som vi gjorde där och 11 sekunder, och då ger den ett snitt på 13,7. Totalt snitt är genomsnitt på exakt alla lösningar du gjorde, så den räknar inte bort någon lösning. Sen här har vi snitt av 50 och snitt av 100 om man skulle sitta och göra 100 lösningar och vill veta det. Så det här kommer alltså vara de senaste 50 lösningarna och de senaste 100. Just nu visar det bara streck, och det är för att vi inte har gjort 100 lösningar än. När du har gjort 50 lösningar så kommer det att dyka upp här, och när du har gjort 100 lösningar så kommer snittet att dyka upp där. Ni har kanske också lagt märke till det här nere, och det här är alltså bara en graf som visar tiden, och om man hovrar över en tid så här, då kan man se exakt vilken tid som var där. Och sen då kan vi se här att den gick uppåt eftersom vi gjorde lite sämre lösningar i slutet. Om man har gjort tillräckligt många lösningar så kan man också se här att det visar snitt på 3 av 5 som var på 12 sekunder vid den här tiden. Snitt 10 av 12 visas inte eftersom vi inte har gjort 12 lösningar än, så det kommer att komma fram senare. Så om man vill se om man blir bättre eller sämre här, så kan man ju se det på grafen. Gör vi en jättekort tid så ser vi att det går ner så här. Okej, det var själva grunden i timern, och nu tänkte jag visa er lite olika bra och coola funktioner som finns här. Så först och främst något som man brukar använda väldigt ofta, det är det här. Här uppe kan vi välja pussel, och det här är alltså för själva blandningen. Om du löser 2x2, då går du bara upp hit och så klickar du på 2x2, och då kommer en blandning för 2x2 att komma upp. Och den här blandningen är ju alltså bara lite kortare, för att en 2x2 behöver inte blandas lika länge. Och sen om man vill lösa till exempel square one, så finns det blandning för square one, och det ser ut ungefär så där. Och sen har vi något här som heter eget val. Och det här är om du vill lösa till exempel en 10x10 och du vill inte blanda för hand, utan du vill ha en genererad blandning här då. I en vanlig kubtävling så tävlar man bara upp till 7x7, så då finns det snabbval 7x7 här. Men till exempel 8x9, 9x9 och 10x10 brukar man inte tävla i, så det finns inte som snabbval. Då väljer man eget val. Och då ser vi att det blir ingen blandning här, och det är för att vi måste ändra inställningarna. Så då går vi till inställningar här uppe.
Och då väljer man eget val här att vi ska lösa inte en 3x3 utan en 11x11 till exempel. Och så säger vi att blandningen ska vara 10 drag lång. Sen då går vi bara ner hit och klickar på spara. Nu ser vi att det har kommit fram en blandning här. Och för en 11x11 så är det väldigt lite med 10 drag. Den kommer inte alls att vara bra blandad efter bara 10 drag. Så då kanske man vill välja 100 till exempel, så vi lägger dit en nolla och så trycker vi spara. Och nu finns det 100 drag här. Och det här är slumpmässigt genererat och när du väl pausar tiden, ska vi se, då byter den blandning. Något som kan vara värt att nämna är att det här gäller också för alla de här andra. Så om du vill ha 3x3 nu så ser vi att det kommer vara 100 drag. Så då kan du gå och ändra det till så många drag du vill att det ska vara. Och om du vill ha det auto, då skriver man bara 0 sådär och spara. Och då blir det auto och då är det standard för de här olika kuberna. Så, något mer som man kan göra på den här sidan är att man kan välja en tid och så kan man redigera den. Så här kan vi välja plus 2 om vi kom på att just det, den var inte riktigt löst eller att den lösningen var ogiltig. Då kan du klicka på DNF sådär. Och det här kommer att påverka själva snittet här och grafen här som du kanske lade märke till, så ändras den när jag klickar på de här knapparna. Och vill man inte göra någonting så är det inget tillägg och så kan man stänga den. Självklart går det också att ta bort en tid, så man kan bara klicka på den och ta bort. Man kan också klicka på en tid för att se vilken blandning det var och då ser man den här och då är det bara att klicka på den så dyker det upp här och då kan man kopiera den om man vill och skicka den till en kompis om så önskas. Så, vad finns det mer här då? Jo, här uppe har vi hjälp. Och det är om det är något du inte riktigt förstår så kan man klicka där och läsa om olika funktioner och sånt. Här har vi funktioner och det är bara en lista på alla olika funktioner som finns på timern. Så om det är något jag inte går igenom i den här videon så kan ni läsa lite mer där. Och sen har vi inställningar här uppe. Och på inställningarna har vi redan sett här att man kan göra en egen blandning. Men det finns också lite andra olika grejer här. Så här har vi färgtema. Standard är på Cubos, men om man tycker att man vill testa något annat så kan man klicka på Dark och spara. Då ser vi att det har blivit ett mörkt tema här. Och allting funkar exakt likadant, det är bara färger som ändras. Och sen finns det ett till här också, Pink, alltså rosa. Så om vi trycker spara där så är det ett rosa tema här. Och möjligtvis kanske vi lägger till fler teman i framtiden, men det här är de som finns just nu. Så jag tycker om Cubos, så vi väljer Cubos och spara. Sen under inställningar så kan man välja inställningar för timern. Så under timern här så kan man kryssa i de här två olika sakerna. Här har vi inspektion och här har vi direkt start. Först ska jag förklara vad standard är. Så standarden, när ingen av dem är kryssad, då trycker man på space och håller in den tills det blir grönt och då när man släpper så går tiden igång och sen kan man pausa den. Det är precis som det funkar på en timer på en kubtävling. Men om du istället vill att den bara ska gå igång när man klickar på space, då kan man kryssa i direkt start här och spara. Nu så kan jag bara klicka och tiden går igång. Så nu kan jag göra tider jättesnabbt om jag vill. Så kommer de fram här. Och sen kan man också välja att man vill ha inspektion. Så om vi kryssar i inspektion och trycker spara. Då när jag klickar på space, då börjar inspektionstid gå. På en kubtävling så har man 15 sekunder på sig att inspektera kuben. Så det funkar precis som en tävling. Och sen när jag är redo så klickar jag på space och tiden börjar gå igång. Och sen när jag trycker på space igen efter att ha löst kuben så sparas tiden. Om man har på inspektion och så låter man tiden gå lite för länge, då kommer det automatiskt att bli plus 2. För det är så det funkar på en kubtävling. Om jag håller på i 16 sekunder, då blir det inte en ogiltig lösning direkt, utan det läggs på 2 sekunder. Så vi ska se här. Vi börjar där. Och sen pausar vi tiden. Då ser vi på tiden här att det automatiskt la på 2 sekunder. Och vill man skippa det så kan man ju självklart redigera tiden här. Så inget tillägg om man vill göra det. Och om man låter tiden gå mer än 17 sekunder, då kommer tiden att bli
ogiltig helt, så då kommer den att lägga på DNF. Så jag ska demonstrera det här om vi bara väntar lite till. Så vi väntar tills det går 2 sekunder här. Så, och då var tiden automatiskt DNF. Så det var funktionerna för timern. Under timer så har vi layout. Och det här är om man vill ändra sin layout lite grann, så kan man välja här att om man vill se mobilversion så kan man kryssa i där. Men auto så räknar den ut det själv om du är på dator eller mobil. Här nere så kan vi välja antal kolumner för tiderna. Så det har att göra med de här. Just nu så ser vi att det är 2 kolumner. Om vi väljer att vi vill ha 3 kolumner så där, så kommer vi att kunna få plats med mycket fler tider här. Och om vi väljer att ha en kolumn så där, så blir tiderna större så här, så att det blir lite lättare att läsa om man vill ha det. Och nu får inte alla plats, men då går det att scrolla och se här. Så alla kommer att hamna här, men du kan inte se lika många åt gången. Så det kan man påverka där om man vill, eller så har man på auto, och då kommer det bero på hur stor skärm du har. Så om du har en lite mindre skärm, vi säger så här, eller du kanske väljer att ha YouTube öppet på den här sidan och timern här, då kommer tiderna automatiskt att hamna i en kolumn, så att det blir lite lättare att läsa. För om vi skulle ha till exempel 3 kolumner här, så blir tiderna väldigt, väldigt små. Så där har vi det. Auto ska lösa det mesta. Och det absolut sista vi har här är animationer. Och det är automatiskt på. Det är alltså såna här grejer som att när du klickar där så åker den här upp. Om du inte vill ha det så kan du bara kryssa bort det. Sådär. Så är det ingen animation. Timern funkar också jättebra att använda på mobilen. Då kommer blandningen här. Här kommer tiden. Och sen har vi bästa. Bästa 3 av 5 och bästa 10 av 12. Så du kan se dina rekord snabbt så här. Och så har du knapparna här lättillgängligt. Och om man vill se den andra informationen som fanns på datorn, då klickar man här. Och då ser man alla sina tider här. Så då kan man välja en och ta bort en tid eller redigera den. Här ser man grafen. Och all sin statistik här. Och här har vi samma knappar som fanns på datorn då. Så för att använda timern på mobilen så sätter man ju bara ett finger på skärmen. Och väntar tills det lyser grönt. Och sen släpper man och då börjar tiden gå. Då löser man den. Och så sätter man fingrarna på mobilen igen. Och tiden pausas. Så det var vår kubtimer på Cubos. Om ni har några frågor så är det bara att skriva kommentarer. Så kommer jag att besvara dem. Annars så vill jag bara tacka för mig. Hoppas att ni tyckte om videon. Om ni gjorde det så får ni gärna gilla videon och prenumerera för fler framtida videos. Så ses vi nästa gång. Hej!